This is the I Love Success podcast. I'm Peter Jurukowski, and I have made a vow to myself to help as many people as possible to achieve their dreams. Let's get started. Hej och välkomna till detta superspeciella avsnitt med Per Holknekt. Idag är vi här för en anledning, och den anledningen är du. Vi vill att du ska få ett riktigt jäkla bra 2020, så vi delar med oss av Pers bästa råd och verktyg för att ha ett gott liv, helt enkelt. Nu kör vi. Vi åker. Välkomna. Tack och välkomna ner till min lilla strandstuga. Ja, det är underbart här, och det är faktiskt nästan på datumet 2 år sedan vi satt här och delade din historia. Det har faktiskt varit ett av våra mest populära avsnitt, och du är ju en kille som brukar slå rekord. Jag vet inte om det är menat så, men det brukar bli så i alla fall. På gott och ont. Så vad har hänt de senaste 2 åren? Jag var ju här då, precis som du säger, jag var ju här och gifte mig. Ja. Och hyrde det här huset som jag vill göra mer eller mindre varje år. Sen vi såg senast har jag väl fortsatt i mina spår. Jag är ett gammalt upprepande djur, det vill säga jag går inte på rutin. Min rutin är att uppfinna nya saker. Ja. Så sen den dagen har jag startat 3 nya bolag. Och är här också nu idag faktiskt, eller den här månaden, för att författa en bok. Ja. Så att det har hänt ganska mycket. Jag hade en liten dotter då som var 6 månader gammal, som nu är 2,5. Hon har lärt sig prata och livet utvecklas. Wow. Hur är den här känslan att uppfostra ett litet barn? Och vad händer med en kille som dig som alltid har många bollar i luften? Hur bollar man det liksom? Alltså, jag har ju en dotter till som är 24 år. Ja. Och när jag fick henne till världen så var jag liksom 35 år och ute i elden. Och liksom, nattlivet drog i mig, polarna drog i mig och liksom... Hon hade konkurrens på något vis. Min lilla bebis idag, hennes enda konkurrens, det är egentligen då mitt företagande. Men när jag är med henne så är jag med henne till 100%. Ja. Sådär. Så att när det är hon och jag, då är det hon och jag idag. Det finns ingenting som liksom lockar mig mer. Nej. Så att bli pappa då, som jag blivit vid hög ålder, det har ju bara fått en högre, ska vi säga, kvalitativ nivå. Ja. Blir man mer effektiv för att ha mer tid med sitt barn också? Det är ju så här också att hon är min kraftkälla. Ja. Så det är inte det att hon dränerar mig som många polare gör eller saker gör, utan hon fyller på mina batterier, så att hon fyller en stor funktion för mig på det viset också. Ja, vad kul. Ja, så att hon är min lilla terapeut. Ja, det behöver vi alla. Ja. Vi pratar just om det att livet... Jag är kampsportare och vi ställs alla inför utmaningar, och för mig har kampsporten varit en väldigt bra källa till att lära mig hantera saker. Hur ser det ut för dig? Hur gör du för att hantera svåra stunder i livet? Har du en process på det, eller hur funkar det hos dig? Ja, men jag backar lite grann. Jag har liksom, eftersom man bygger ett liv fyllt av förväntningar på sig utifrån. Man vill ju ha förväntningarna, sen så får man förväntningarna på sig, så blir det lite jobbigt. Ja. Och jag brukar försätta mig i situationer där det finns noll förväntningar på mig. Till exempel på ett flygplan eller med fiskespö i hand eller vad som helst. Men framförallt så tycker jag om att vara ensam. Ja. Så jag har någon slags meditativ idé om att om jag bara sitter och tittar rakt ut i tomma intet. Ja. Och inte gör någonting alls. Jag har inget behov av träning eller yoga eller motsvarande eller sunt kostlevande. Jag har mer behov av att få lugn och ro. Jag har ju alltid jobbat med mig själv, så tillvida att jag har ju alltid levt i någon slags otillräcklighetsbild. Så det har väl varit en evig kamp av att en vacker dag kanske börja älska sig själv på riktigt, utan att bli älskad av andra. Hur går det då? Ja, men det går bättre och bättre. Jag har blivit sjukt bra på att älska mig själv när jag är ensam. Ja. Sen går man utanför dörren och så ser man snygga killar som du, så blir man lite tappar man lite självförtroende igen, så där, men sånt i livet. Ja, jag har tänkt mycket på det, och mitt jobb är ju att forska i framgång och försöka hitta vad är framgång, vad är lycka, går det hand i hand? Ja. Och nu är vi på avsnitt 162 idag, så när vi träffades, för folk som vill höra din story, så var det avsnitt 58, men sen dess har jag ju
träffat 100 personer till, ja, som också kommit väldigt långt i sina liv. Det är en vecka, det är raskt marscherat. Ja, det är en fantastisk grej att kunna få sitta med människor som varit med om mycket och, ja, fråga om vad fan som helst och folk svarar. Ja. Och dessutom bara lära sig och få dela med sig av detta. Men en sak som jag har lärt mig och sett, det är att de flesta som har kommit väldigt långt, det är tyvärr den här känslan att man känner sig lite otillräcklig, mm-hmm, man har haft mycket smärta och man vill bara bli älskad. Ja, och man kan ju då, det finns bara två vägar att gå i det där egentligen, man kan gå sönder eller man kan få drivkraft. Ja. Och någonstans har väl jag valt då att alltid kämpa för att bevisa för mig själv att jag faktiskt är bra nog, ja, att jag duger. Så. Och är det någon gång när du sitter där och liksom du sitter, du är tyst, du är med dig själv och bara reflekterar över ditt liv. Du har ju upplevt och gjort mer än de flesta kan göra under en livstid. Är det någon gång du känner då, fan, det här var riktigt, riktigt bra? Eller hur försiggår det? Vad är det som händer i din hjärna? Jag tror att jag kan bara känna att någonting är riktigt jävla bra om det inbegriper att jag har gjort någon annan människa lycklig. Ja. Allt annat är ganska ringa värde för mig. Kan jag liksom driva en annan individs eller företag eller whatever mot bättre, så känner jag tillfredsställelse i det. Ja. Så att, jag brukar säga så här, känslan i att få vara med och bidra till att en annan människas sol återgår upp. Ja. Den är stor för mig, och nu har det visat sig att det där är hur jag arbetar som entreprenör, och jag drivs ju inte längre av monetära mål. Jag har inte siffermål i mitt liv längre, utan jag har förstått att sedan den dagen jag slutade sätta siffermål och satte kvalitativa mål istället för kvantitativa mål, så kom ju kvantiteten som ett brev på posten. Men det blev en stabilare grund att bygga verksamheter på, om man har ett värde i den så. Ja. Låt oss prata lite om mål och drömmar. Det är något som jag är jätteintresserad av. Kommer du ihåg första gången i ditt liv du hade en dröm? Ja. Jag hade nog mer drömmar förr än vad jag har idag. Ja. Som liten hade jag enormt stora drömmar, men allting låg inom området för självförverkligande. Ja. Jag ville liksom jag hade någon idé om att jag ville bli mitt bästa jag. Om jag kan bli 100% så vill jag i alla fall bli 98 av det när jag dör. Jag har ju mina begränsningar som alla andra har. Ja. Och det var liksom någonting jag förstod som jättetidigt barn. Och sen så tänkte jag att liksom, då måste jag ju sluta göra andra saker. Jag måste göra mina egna, för annars utvecklas inte jag lika mycket. Och då började jag att uppfinna saker när jag var 13, 14, 15 år som jag ville förstå om det var bra. Och på den vägen har det varit. Jag har ju startat 39 bolag nu. Liksom. Ja. Och det handlar bara om självförverkligande. Det här är liksom personlig utveckling. Ja. Så kallas det entreprenörskap, företagande. Men för mig så är det någonting annat. Ja. Nej, jag håller med. Det är ju det som är väldigt intressant. Och någonting som jag märker när man träffar människor som har kommit väldigt långt. Mm. På utsidan till exempel vunnit en VM-medalj. Eller så, ja, byggt upp flera bolag. Det är ju ofta väldigt välutvecklade människor. Även inom andra områden. Ja. För att det finns ett intresse och en nyfikenhet att lära sig mer och att ge tillbaks någonting. Så, ja, men det där är ju jävligt kusin till vad du just sa, men det är alltså det här med, vi är så jävla lyckliga när vi väl tror att vi har hittat en sak som vi är bra på. Ja. Det handlar ju liksom bara om att vi blir ju bra på det vi gör mycket. Ja. Alltså vad än vi gör som vi gör ofta och mycket, så blir vi bra på det. Och jag har ju provat allting. Jag har ju provat liksom allting. Jag tycker ju personligen, hand på hjärta, att jag inte är särskilt bra. Nej. Och det kanske gynnar mig, för jag vet inte hur man gör. Så jag får göra det på mitt vis. Ja. Och skapa mina konturer. Men vad jag än tar i så blir det ju bra. Ja. Förlåt min ödmjukhet. Men, men om jag då jobbar med att skriva, alltså jag kan inte hålla takten när jag dansar, men jag liksom, alla skivor jag har varit med och skrivit texter till har sålt guld. Och jag är livrädd för att flyga flygplan, alltså är jag pilot. Allting jag inte kan liksom, har jag visat mig att jag är bra på. Ja. Och det här är någonting jag försöker berätta för andra människor, särskilt då kids. Ja. Att liksom, låt ingen annans referensramar bli dina. För då kommer du i det. Det är jämförelsen med andra människor som är ett otyg som håller tillbaka våran kraft. Ja. Och det är ju en jävla kliché det där med att gå din egen väg. Men det finns så sjukt mycket bakom det.
För att vi tror ju då att, vi pratade jag och mina rumsgäster här härom kvällen, om vi tror ju liksom att de här som vi läser om, som är superhjältar inom företagande och näringsliv, vi tror att de är superhjältar, men det är de ju inte alls. Nej. Det är liksom vi som är superhjältarna, det är ingen skillnad på oss och dem. Men vi tror det, så vi skapar den här referensen i dem och vi är nöjda om vi blir hälften så bra som dem. Mm. Vilket gör att vi får bara hälften ut av vår egen potential. Mm. Så liksom, jag brukar säga, riv ner dina idoler så affischer på väggarna och sätt upp bilder på dig själv. Liksom. Mm. Om du nu vill uppåt, det är inte alla som vill det. Många tycker att det är ganska härligt som det är. Jag känner folk som har parkerat, eller vad heter det? Monterat cykelpakethållare hela sitt liv och är de lyckligaste människorna i världen. Mm. Så att det beror på vad man vill. Ja, jag tror också det, men det som jag är lite nyfiken på, vad vill du säga till alla de här kidsen runt om i landet som kommer lyssna och höra detta och som kanske har problem hemma? Ja, de jag kanske säger bara, gör jävligt mycket. Gör jävligt mycket. Ja, gör jävligt många saker. Ja. Håll på. Ja. För att ni kommer att fatta om 40 år varför du blev som du blev. Ja. Och när ni backar tillbaka i historien så fattar ni att det var det här lilla brevet jag skickade när jag var 14 år när jag skrev till finansministern. Ja. Att det var det som gjorde den stora skillnaden. Ni kommer inte att förstå det nu. Nej. Men om 40 år när ni är skrynkliga som Per och tittar tillbaks så kommer ni att fatta att fakt, det var ju då det började. För allting har en början. Ja. Och min stora inspiration och drivkraft är ju det här första lilla atomen av en tanke i en person. Bråkdelen av en sekund före jag. Den möjligheten när man står där och har en idé inspirerar mig. För att vare sig Sterling Moss eller Bill Gates eller Ingvar Kamprad, ingen av dem där hade en aning om i det ögonblicket de sa, men vad fan jag kör, vad som skulle bli där borta. Den inspirationen driver mig idag att fortsätta, precis som de gjorde, att peta ner mina små frön i jorden. Och nu jag börjar bli gammal nu, så det är liksom, det är bråttom. Du fortsätter ändå. Det är bråttom nu för mig, för att jag har inte så mycket tid kvar. Tyvärr. Känns det jobbigt? Ja, jag tror att jag mår bättre och har roligare än någonsin i mitt liv. Men tiden kvar är ju så kort. Ja. Och det är pressande, för jag känner som jag kan inte tänka idag att jag längtar till på fredag. Nej. För då längtar jag bort 3 dagar av mitt liv och det har inte jag råd med. Så jag måste vrida ur märgen ur varje dag. Ja. Jag tycker det är någonting, och jag försöker tänka på det. Gå tillbaka till kampsporten, de gamla samurajerna, jag vet inte om jag pratade om det här innan. De vaknade ju varje dag och rakade sig, pussade sin familj och gick ut i strid. För de visste inte att de skulle komma hem. Mm. Det visste man aldrig. Nej. Och faktum är att det är så vi lever idag också. Ja. Ingen vet hur långt liv man har. När man blir äldre såklart så börjar man se medvetandet. Men alla kommer inte dit. Det är ju det som är det intressanta. Tror du det är positivt att inse sin egen dödlighet och försöka få ut det mesta av livet? Eller vad är dina tankar om det? Jag är inte rädd för döden. Nej. Som jag var förr. Men dess närvaro och den evigt högt tickande klockan gör ju liksom att jag känner ju livsstress av det. För det är ju så, jag är 59 år, jag fyller 60 år om 3 månader. Ja. Jag kan inte låtsas bort det på något vis. Jag kanske har 20 år kvar som överlevande. Jag kanske har 12 år kvar som levande. Mm. Och det är 4 000, 5 000, 4 500 dagar. Mm. Jag kommer att vakna 4 500 gånger. I morgon bitti är det 4 499. Liksom. Det tickar högt. Mm. Är det någonting bra att känna så? Ja, men jag tycker att det är jobbigt. Mm. Jag känner stress i mina projekt. Jag känner att jag måste gasa som fan. Sådär. Men här kommer mina gäster spatserandes förbi. Finkens, han ska gå på Coldplay ikväll. Oh, wow. Jajamän, passa på. Han har fin skjorta. Ja. det är ju rätt intressant det här. Hur ser du på, vad är ett mål egentligen? För vi pratade om drömmar lite och du hade mycket drömmar. Men vad är då ett mål? För mig, det pratas jävligt mycket mål just nu. Ja. Gå upp 5, ta en iskall dusch i 40 minuter och det är jävla många måsten sådär och ha tydliga mål. Jag gillar ju inte mål. Jag gillar inte mål alls, för att liksom blir livet som jag har tänkt mig, då blir det så sjukt jävla tråkigt. Ja. Så att mina målsättningar är väl att ta mig igenom dagen, producera, leverera så mycket jag kan, sen får vi se vad det blir av det. Ja. Men de här tydliga målprofeterna och jag, vi sjunger inte i samma band. Nej.
Det är rätt intressant där, för jag kollade på en dokumentär med Will Smith. Jag tror det heter Bucket List med Will Smith eller vad det var. Och han sa något som jag tycker var intressant, att mål i sig inte är det viktiga, utan vi sätter dem för att lära oss nya saker. Vad är din uppfattning om det? Ja, nu är det så igen, jag är så gammal. Jag är nöjd med det jag har lärt mig i livet. Ja. Jag behöver inte lära mig så mycket mer. Nu måste jag liksom spela ut korten på det jag har. Ja. Den här eviga jakten på merskap, att man ska ha liksom mindre fett och mer litterär kunskap. Det ligger inte för mig heller. Nej. Men jag är en sån där corporate slacker. Jag är inte så jävla noga. Nej. Utan jag har liksom förstått att ja, men min eventuella klantighet eller min spretighet, den gynnar mig. Ja. Så jag vill inte bli bättre, för att bli jag bättre och smalare och snyggare och allt det där, då blir ju jag precis som alla andra. Ja. Men du är ju jävligt medveten om det också. Du använder ju det. Du är som en... min uppfattning, jag kan ha helt fel, men du är som en fantastisk fotbollsspelare som har lärt sig att göra en skruv som ingen annan fattar, och de gör det om och om igen. Ja, men vet du när den har lärt sig den? När den har tränat ensam. Ja. De tränar aldrig de skruvarna när folk tittar på, för man vill inte att polarna ska se när man missar 100 gånger innan man sätter den. Nej. Så du tränar det smyg för dig själv. Ja. Och det är ensamträningen när du inte har referenser med de andra. Om du vill utveckla din egen dribbling, gör det hemma i garaget. Lek du, joxa, trasa, boll. Och sen går du ut och tillför din nya kompetens till lagbilden. Ja. Men soloträningen som utvecklar ens egen kompetenser på ens egna villkor, tror jag på. Och så man kan säga att all den här tid du har med dig själv, det är en av dina framgångsfaktorer, kan man ja, säga. Ja, det är det. Men om vi tittar då, jag har ju kommit bara från skateboardvärlden då, som egentligen har två stora historiska superstars. Den ena heter Tony Hawk och den andra heter Rodney Mullen. Ja. Lyssna på Rodney Mullen på hans TED-talk för övrigt. Bägge två har ju en sak gemensamt, att när vi ser dem göra deras fantastiska trick, ja, så har ingen sett de 50 000 gånger de har missat innan de sätter det. Nej. Och det gör de i ensamhet. När ingen ser på. Man nöter och nöter och nöter och nöter på sitt vis. Inga polare som tittar på. För då går du tillbaka till det du redan kan. Och repeterar det så du ska få din gamla applåd. Så. Och vad om man säger... Vad är det du övar på när ingen tittar? Jag är mest mån om att behålla mina krokiga konturer. Att hålla mig fri från... Så här, för mig idag, det finns två hotbilder i mitt liv. Den ena heter kunskap och den andra heter erfarenhet. För jag är gammal nog för att ha mycket kunskap och ha mycket erfarenhet. Vi lever nu i den fjärde industriella revolutionen med alla dess utmaningar. I den, om du släpper med dig dina erfarenheter från 40 år som affärsman eller kunskaper från samma tid och tar med dig det in i den nya världen, så är de två elementen din största egna fiende. För de kommer inte att spela dig i händerna. Så du måste så min träning, övning idag, det är att deprogrammera mig själv varje morgon. Ta bort allting jag har lärt mig och lyssna av vinden. Läsa av vinden och ta in det nya. Så. Eller för övrigt att jobba i evig lyhördhet för medmänniskor eller marknad. Se på det. Mår du bra? Är du okej? Att se det. För att om du och jag jobbar ihop, så vill jag då utveckla dig till att må bättre. Och då är ditt jävla jobbet vad det är. Utveckla mig så att jag mår bättre. Att läsa av och se in mig så att du och jag lyfter varandra till att skapa större verkningsgrad, som jag kallar det. Individuell verkningsgrad. Är du duktig på att läsa människor? Ja, lite för. Ja, lite för. Det är jobbigt ibland att liksom... Jag är jävligt mån av att folk omkring mig ska ha det bra. Kommer jag in i ett rum liksom och ser att en av 100 personer inte mår bra, så ser jag den personen och så blir det liksom mitt jobb att ta hand om den. Det är rätt jobbigt, men också en fantastisk egenskap. Jag har ju haft mycket, när jag var liten, mobbar, inga vänner, överviktig. Och liksom haft mycket smärta i mitt liv. Mm-hmm. Och det sjuka är att på något sätt har det lärt mig att se smärta i andra människors liv. Och det är ju härligt, men också att många gånger tar man på sig den smärtan i sig själv också. Mm. De du känner igen det. Jo, men det funkar ju sådär. Liksom jag har levt som hemlös. Ja. Och när jag är ute och går gator och torg, jag ser en hemlös individ. Jag ser på de andra ögonen, vi andra friska människor. Så jag liksom går in i den gamla identiteten och förstår ju liksom det på ett annat vis.
Men det här har också hjälpt mig som lagbyggare. Ja. När jag bygger teams för att bygga och driva företagsidéer. Eller jag har jobbat med idrottslag. Hur jag får pojkarna i det här fallet i laget att utvecklas till att vinna serien. Jag var med och liksom släppade upp ett lag i SHL i hockey. Fastän vi säkerligen hade seriens sämsta spelarmaterial. Ja. Så fick jag ut mer av våra spelare. Eller vi tillsammans, jag och coachen, än vad de andra lagen fick. För att du förstår människor bättre. Ja, jag är mån om människor. Mm. Så där, hitta tekniker för dem att lägga sina bekymmer vid sidan av matcharenan och plocka upp dem igen efteråt. För liksom, om du då skulle spela match imorgon, världsmästerskapsfinal, och sen så har du haft världens bråk med din tjej kvällen innan. Mm. Och så sitter du där och matchen ska börja. Vad tänker du på? Ja, 70% match, 30% tjejen. Där kan vi jobba med saker för vi liksom igen då kan få ut mer av individen när han väl står på banan. Och personer som du ser det. Du kan läsa de signalerna. Ja, framförallt så hjälper jag människor. Eftersom jag är så jävla orädd för att prata om rädslor och tillkortakommanden, så rider jag på ganska låga hästar. Så när jag blottar mig och jag tar av min hud, så bjuder jag sålunda också in andra människor till att våga göra det dem också. Så att det blir ju liksom en enkel öppning på saker. Absolut. Hur viktigt är det att våga vara sårbar och ärlig mot sig själv för att vara lycklig? För mig är det så här, det är sjukt viktigt, eftersom om vi nu då ska sträva efter personlig utveckling, så måste vi ju då gå på jakt efter brister, trasigheter, felaktigheter. Det är det första vi måste göra, och ju mer fel vi hittar i oss själva, ju lyckligare ska vi bli. För att om jag kommer på, fan jag är fördomsfull. Fan, jag är ju fördomsfull. Här har jag gått och sagt att jag inte är det. Så kommer jag, det är jag visst. Då kan jag jobba bort den. Så ju mer fel jag hittar i mig själv, ju mer kan jag utvecklas, om jag inte är rädd för att ta mig an det. Jag känner människor som mår jävligt dåligt. Och de påstår sig själva vara helt oförbättliga. Och de är chanslösa. Det finns ju ingenstans att ta vägen. Så för mig är det liksom att våga vara sårbar och bristfällig och erkänna det och se det som möjligheter. Det är som att driva ett företag och fråga sig själv liksom, eller med styrelsen, var har vi problem? Är det logistiken? Är det juridiken? Är det vad som helst? Och brister i supply chain? Ja, men då är det där vi ska gå. Och det är samma sak. Har jag brister i liksom, min relation hemma vid, så är det där jag ska börja för att kunna liksom, bli fri till att göra bättre och laga saker. Ja, jag tror för mig var det, nu vågar jag vara mycket mer sårbar, men en lång tid i mitt liv vågar jag inte dela med mig av mina svagheter, för jag var rädd att andra skulle utnyttja det. Vad vill du säga till människor som har den här rädslan att hela tiden vara äkta för att man är rädd för att bli utnyttjad? Och dömd. Och dömd, ja. Nu är du dessutom man och du har ju ännu svårare för det än vad kvinnor har. Det är veritabel skillnad däremellan. Nej, men alltså, jag föreläser väldigt mycket, står ju på scenen hela tiden. Och första gången jag skulle berätta för publiken om mitt dåliga självförtroende. Ja. Första gången jag skulle berätta för publiken om min dåliga självkänsla. Jag var ju fullkomligt livrädd för att bli dömd. Ja. Och det visade sig bara att det liksom är det bästa jag gjort för mig själv. För jag håller mig själv ren. Jag behöver inte vara rädd. Ja. Ingen kan avslöja mig längre, för jag har redan sagt det. B, så hjälper jag människor i publiken att komma i kontakt med samma känslor i sig själva och bejaka det här och släppa taget och våga prata, komma hem och prata med frun om bekymmer och de här problemen med ekonomin som han aldrig vågade berätta för sin fru. Så man ska liksom kasta upp skiten på bordet och ta det därifrån. Ja. Och rädslor finns ju hos så många människor. För det som jag också ser när jag är ute och föreläser och jobbar med det här, det är att rädslor, många människor håller tillbaka så mycket på grund av rädslor. Fantastiskt duktiga, talangfulla, de har mycket kärlek i sig, de vill göra någonting, men den här rädslan stoppar action. Vad vill du säga till de här människorna? Det är inte så farligt. Nej. Man tar sig till nästa dag. Liksom, man kan ju också jobba med metoder för att komma runt rädslor. Jag träffar ju otroligt mycket många människor som liksom när en längtan efter att bli företagare, förverkliga egna företagets idéer, men de är rädda för att allt ska gå åt helvete. Och då kan man liksom då göra det väldigt enkelt. Jag säger, don't quit your daytime job. Gå in på laboratoriet på kvällarna, jobba med dina idéer på kvällarna, behåll jobbet så du kan betala räkningarna. Tills din idé flyger, då kan du släppa taget.
Så det finns ju metoder för att komma runt rädslor. Men ofta är det liksom samtal, öppenhet. Alltså. Men jag är så jävla human som företagare. Jag är ingen så här corporate asshole. Jag är liksom, jag är en snäll chef, jag är en snäll partner, en snäll ledare. Och jag tror på det. Är man snäll så blir man utnyttjad ibland. Man får stryk. Och det kommer inte att stoppa mig från att försöka vara schysst. Jag tror att det vi pratar om är ju personlig utveckling. Och vill man bygga ett företag, vill man bygga ett bra liv. Min yoga instruktör brukar säga put your head in your heart. Mm. Och jag brukar tänka på det ibland att när man jobbar med hjärtat, även när man inte lyckas med det målet man hade, så känns det bra. Och vissa gånger har man bara jobbat med huvudet och kanske gjort något som man egentligen kände fan, det var inte riktigt rätt och det gick igenom, men det känns inte bra i hjärtat. Vad är ditt råd till andra människor som har liksom hela den här kampen emot sig, som säger om jag är snäll så kan jag inte lyckas, vilket många tror? Ja, alltså vad ska jag säga, herregud, det blir ju så klischémässigt om jag säger försök i alla fall, lär dig bli hög på rädsla. Rädslan i sig är en njutning, du väljer själv att tycka att om rädslan är obehaglig eller inte. Rädslan kan ju också faktiskt vara en produkt av att du har varit modig. Och alla människor drivs ju av en längtan efter att vara modiga. Vi attraheras av modigt. Vi attraheras av varumärken som är modiga. Av människor som är modiga. Och det finns en belöning. Rädslan är nämligen en produkt av mod. Varje gång du fattar ett modigt beslut så får du ju en smak på rädslan. Det är där den bor. Så att liksom varje gång du känner rädsla, eller försätter dig i en situation av att känna rädsla, och du kommer att förstå att den var inte farlig. Så. Ja, det är intressant. Och en fråga innan vi går in lite på din nya bok och sådär. Vad vill du säga till någon som lyssnar på det här just nu och kanske sitter hemma, det är kallt, det är tråkigt. Man är fan inte nöjd med sitt liv. Det är någonting som saknas. Mm. Man har en dröm om att bygga upp ett eget företag eller träffa en partner eller börja med musiken igen, vad det nu kan vara. Man har den här drömmen, men det är någonting som sätter stopp och käppar ner hjulet. Alltså man kan vilja börja med musik 1000 gånger. Mm. Men du kommer att börja en gång. Och det är inte krångligare än så. Liksom. Vilja leder ju ingen vart. Mm. Du måste ju liksom göra det. Så att, men framförallt så ett lite off-topic råd till alla människor som befinner sig i tvivel. Och så det är ju att be om hjälp. Att be om hjälp har i mitt liv, av min erfarenhet, aldrig någonsin lett till någonting dåligt. Att be om hjälp leder alltid till någonting bättre. Det är inte ett tecken på svaghet. Det är ett tecken på längtan. Så att våga be om hjälp som företagare i höga torn eller i utanförskap. Men att våga be om hjälp, det leder alltid till någonting bättre. Att be om hjälp. Jag gör det på LinkedIn hela tiden. Hur gör jag för att lösa det här? Var hittar jag ljusteknologer? Jag ber om hjälp hela tiden när jag får mina svar och utvecklar mina saker. För att jag kan så lite. Jag måste be, men så att be om hjälp, det är mitt stora råd. Jag tror det är ett fantastiskt tips. Och när man mår dåligt, herregud, liksom, när man har förlorat allt. Och man känner, jag har inte kraften att ta mig tillbaka till livet. Vad fan ska jag göra? Jag klarar inte det här själv. Nej, men såklart, be om hjälp. Sträck ut en hand. Du har tidigare i ditt liv hjälpt någon annan. De längtar efter att få hjälpa dig tillbaks. Jag håller med. Det är så sjukt att du säger det. För när folk frågar om hjälp, man mår ju bra av att hjälpa själv. Det är ju världens komplimang. Ja. Det är ju ren jävla kärlek. Och nu är du här, skriver en ny bok. Vill du berätta lite om det? Hur, innan vi pratar om vad boken handlar om, bara hur ser processen ut? Jag åker iväg till Hermosa och skriver en bok. Vad är grejen? Hur gör man det? Egentligen alltid började med att jag blev anlitad som konsult till ett svenskt bolag i London, ett ganska stort bolag. Och träffade då där en kvinna som jag jobbade ihop med på början av 2000-talet. Hon är professor i ekonomi hit och dit. Och hon är akademiker med horn i hårbotten. Hon är en jävel bakom sin akademi. Och jag är ju en ovetenskapsman med samma horn i hårbotten. Vi började prata samma språk. Och sen så fick vi väldigt, väldigt näringsrika
samtal och sen så någonstans så liksom bara, jag vet inte om det var hon eller jag som, jag tror det var jag som sa det, fan det här borde vi sätta i pränt och göra, för vi pratar väldigt mycket om företagande i den nya världen. Ja. Så att vi beslutade oss för att ge det en chans, och för att kunna publicera en bok, vad måste du göra då? Du måste be om hjälp. Du behöver hjälp från en förläggare. Så vi kontaktade en vän till mig som jag trodde kände förläggare. Han är författare. Han sa det här förlaget är splitternytt. Det heter Strawberry Publishing. Ja. Det är det nya stora bolaget startat av, eller drivs av, Petter Stordalen. Så jag skrev ett brev och berättade att jag hade en idé som jag trodde att de skulle kunna vara stolta över och tjäna pengar på. Fick komma och presentera det här ihop med Karin, och de tände på alla cylindrar. Så nu sitter vi här och skriver en bok som handlar om just affärsmannaskap i den nya världen. Mm. Där erfarenhet och kunskap inte har något värde. Där vi bygger om alla affärsmodeller. Vi river liksom organisationsscheman. Vi bygger om styrelseformen. Vi ifrågasätter allting som har hänt hittills. Och skapar en verktygslåda för alla människor som vill förverkliga idéer, att göra det enklare i den nya världen. En riktig jävla bråkstake kan jag berätta. Boken är ful i mun. Det ryker om texten. Det är svärord fan till hans höger och vänster. Herr Stordalen har uppenbarligen väldigt mycket tyckt om. Så bokens arbetsnamn är, vad törs jag säga det här? The Manifest. M-O-N-E-Y-F-E-S-T. Mm. Vilket ju handlar om. Det är en successbok. Ja. Men inte enligt den gamla världsordningen där success bara handlade om att köpa en jott och ligga ner i Monte Carlo. Ja. Den här boken, success, är en mer kvalitativ aspekt av succé. Där liksom, money är ju pengar, merskap. Ja. Men vad gör man med pengar? Jo, man har fest, och när man har fest då är man väldigt många. Så då gör vi ett manifest över the money fest. Så att skapa förutsättningar till att ha jävligt roligt i livet med andra människor som du älskar. Ja, vad kul. Och en stor verktygslåda för det. Men det är en bråkig jävla bok. Många gamla affärsgubbar kommer att hata den. Ja, men det är ju det som är så spännande. Och jag älskar Petter själv och hans sätt att driva affärer. Avslutade precis hans nya bok. Jag har den signerad. Ja, vad kul. Avslutade i morse faktiskt. Jättebra bok också. Äntligen ny vecka, äntligen måndag. Äntligen måndag, ja. Det som jag undrar lite är att vad är det som driver dig att göra och ge ut någonting som du vet kommer skapa trubbel, eller vad man ska säga? Ja, men jag gillar ju det jag kallar för konstruktiv provokation. Mm. Att jag sticker fingret i midjan på traditioner. Icke i syfte att vara destruktiv, utan att vara konstruktiv. Jag vill ju någonstans. Jag vill ju skapa bättre. När jag pratar om hur ska vi börja hantera framtidens styrelsemöten? Jo, punkt 1. Övriga frågor. Det som alltid är på sista raden när tiden alltid är ute. Men det är där det händer saker. Ja. Och det här kommer ju gamla gubbar att störa sig på. Men det är bara i syfte att få ut mer och bättre. Så det är liksom 1000 sådana här exempel på hur man liksom river det gamla, bygger det nya. För den som tar med sig det gamla in i det nya har inte en chans. Det kommer inte att gå. Digitaliseringens tidevarv. Det går så fort allting just nu. Det gamla tänket med en strategi. Jag och Karin presenterade den dubbla strategin. Nya tänk som ingen ens har varit i närheten av tidigare. Som kommer att skapa dissonans och en jävla rock'n'roll orkester alltså i marknaden. Det kommer bli förbannat roligt. Den kommer att bli en corporate revolution. Det är skitkul. Och jag tror att vi behöver lite sånt här äkthet, inte samma jävla skit hela tiden. Och det är ju det jag älskar med dig, att du gör saker som är väldigt annorlunda, men du gör det på ett äkta sätt, som jag läste ett positivt sätt när du var ensam på jul här om året, när du bjöd in folk till en hotellobby och här är julmiddag. Ja. Och jag bara satt och lo. Jag bara, det här vill jag fan göra. Ja. Hur var det egentligen? Det måste ha varit skitkul. Ja, men det är så. Jag vill inte vara ensam. Nej. Så jag bad om hjälp. Ja. Jag sa, finns det några fler människor där ute som är ensamma? Kan vi inte bara liksom inte vara det? Ihop. Och jag fick ju liksom möta så otroligt många människor. Sen jag berättar sånt här på LinkedIn. Mm. Som har en human karaktär. Folk älskar det. Ja.
Det är sånt man vill involvera och injicera i sina produkter. Vet du hur många som har läst en sån liten artikel som den som jag skrev på LinkedIn? Säkert 50-100 000. Eller? Nej, men 750 000. Ja, 750 000, ja. Det är jättemånga. Ja. Det är otroligt många. För att man liksom vågar vända sig inåt i hjärtat igen. Som jag brukar säga, skriva med bläck och papper igen för att skicka 1 och 0 till folk. Ja. Gå tillbaka till äktheten. Gå tillbaka till tid. Plocka med dig från det forntida, det som var bra. Vet du vad det var? Nej. Våra relationer. Det enda vi har med oss av värde från våran tid vi har levt är våra relationer. Tar vi dem med oss till relationen till leverantörer, polare, föräldrar, familj, kunder, medarbetare, press och media. Tar vi med våra relationer som vi ska vårda jävligt försiktigt. Och de kan vi bara bygga på human basis. Det går inte att bygga en relation i Excel. Det är sant. Och det var någon som sa, we are so connected that we are disconnected. Mm-hmm. Och alla, ännu mer idag söker vi efter att bygga relationer, att känna och sedda. Ja, så skickar vi ett mail, ett digitalt e-mail till 50 000 personer med ett send. Mm. Så att alla ska känna att det här kommer ett känsligt brev. Ja. Men för fan, sluta. Ja. Du skjuter, men det här är så jävla upp och ner. Bläck, penna och papper. Ja. Om du får ett brev från en tjejkompis imorgon, du kommer ju bli varm hela du och din relation till henne stärks ju som fan. Ja. Så börja liksom bygga skiten på human basis. Det än förändrar allt. I morse så hade jag ett brev på mitt skrivbord och det var från min mentor. Det var att han skrev ett brev, berättade lite vad han kände och vad han tyckte jag gjorde som var bra och liksom. Jag blev så glad. Ja, men såklart. Det är någonting fantastiskt. Men hade det varit ett sms eller mail hade det inte varit samma sak. Nej, för då är du liksom... Du har 79 olästa mail. Ja. Bara det här är bara ett. Ja. Men så får du ett riktigt jävla brev från en människa. Det är, ja, men för mig är det en otrolig skillnad. Ja. Så att jag säger så här liksom... Relationer, ta med dig in i framtiden. Från ditt förflutna. Men bränn allting varje dag. Ja. Av akademisk karaktär. Bygg nya kunskaper, nya erfarenheter. För när du kommer dragandes med Philip Kotler och hans teorier idag, du har inte en chans. Fastän det var det största som fanns. Och många affärsmän och kvinnor för den delen bygger hela sin kompetensbas på Evert Gummesson och Philip Kotler, vilket idag är ett jävla vansinne. Vad finns det mer i Manifest som du vill dela med dig av? Ge oss lite teasers. Alltså det är en bok skriven av en vetenskapskvinna och en ovetenskapsman. Ja. Hon är finurlig som fan. Hon vet allt. Ja. Hon vet allting om alla digitala prylar som jag inte har en susning om. Och så kommer jag in då och på rövarspråk och driver business ute i diket och gapflabbar. Men det är en väldigt trevlig bok. Där vi liksom, hon skriver ett kapitel, jag skriver ett kapitel. Sen byter vi papper. Hon sätter akademi och vetenskaplig basis i mitt rövarspråk och jag sätter fan eld på hennes ganska fyrkantiga akademi. Och så det blir en jävligt spännande dynamik, men vid bokens sista sida, när du stänger boken, så ska boken börja leva i dig. Boken börjar när boken är slut, för då ska du ta med dig den ut i verkligheten och så ska du ringa mig 3 år senare och bjuda upp mig på middag och tacka. Och tacka. Absolut, jag ser verkligen fram emot den här boken och kommer ut i början av oktober 2020. Ja, så det är snart. Tiden kommer att gå snabbt. Och just det här med att olikhet är styrka. Det är någonting som jag tycker är fantastiskt när vi lever i en tid där många är rädda för olikhet. Vad vill du säga om det? Du menar... För vi tittar här på en rövare kan man säga, och en vetenskapskvinna skriver en bok och tillsammans blir det magi. Ja, men alltså du kan ju inte ha 6 målvakter i mål på en hockeyplan liksom, och någon måste slipa skridskorna liksom. Jag vill inte för mitt liv jobba med en till Per Holknekt. Det vore en mardröm för mig. Så liksom när jag ska starta ett projekt eller ett företag, jag skriver ju ett mentalt recept. För att det här ska fungera så behöver jag ha köttfärs, jag behöver potatis och jag behöver potatismjöl och lite mjölk och lite smör, salt, peppar
Och för det behöver jag stekpanna, gryta, stekpanna, kastrull och en ugn. Och så behöver jag en form där, lite papper där. Så kollar jag så här, vad har jag av allt det här i mina skåp? Aha, jag har inte smör och jag har inte köttfärs. Då måste jag liksom gå ut och söka det. Så det viktigaste för mig är när jag startar någonting att ta reda på vad är jag kass på? Vad saknar jag? Vad har jag inte? Och då öppna upp mina celler och sen leva i radarfunktion med min omvärld. För att helt plötsligt sitta till bords med någon av våra vänner Oskar här som säger saker som jag förstår. Shit, det är ju det som jag behöver ha. Så liksom, ja, lite så. Lite så. Ja. Underbart. Ja, men det är viktigt att ta reda på vad jag är kass på och där måste jag söka komplettering. Ja. Det är viktigare att hitta för mig vad jag är dålig på än att hitta vad jag är bra på. Jag tror det där är ju... Det där är jätteviktigt. Sen det jag tänker på att många är inte duktiga på att se vad man är dålig på. Nej. Och inte heller vad man är bra på. Hur utvecklar man den kompetensen? Ja, det vet jag inte. Ärlighet, tror jag. Att inte låtsas att man kan allting. Men liksom, jag pratar om att jag är jävligt dålig på digitala tekniker i sociala medier, i säljshänseende. Och så kastar jag ut den här i rummet här om kvällen och börjar prata om det. Jag vet inte hur man, vad gör vi nu efter liksom när alla influencers är döda? Och, och så säger den ena Oscar till den andra och pekar på den andra Oscar här i rummet. Men här sitter ju liksom kanske Europas bästa unga snubbe på det. Han sitter ju här. Och jag hade inte en aning. Så liksom man måste öppna upp samtalen och prata och våga fråga. Skicka ut sina, ja, men jag saknar det här. Ja. Och han är liksom social, paid social som det heter. Den andra Oscar som är här, han är liksom kungen av Europa på det där. Jag hade inte en aning förrän jag pratade om det. Och varenda företag i hela Sverige vill ha honom. Ja. Och ingen vet var han är. Men jag vet nu var han är. Fantastiskt. Hur ser det ut med, om vi pratar om att bygga varumärken, i 2020, vad skiljer sig idag från när du till exempel byggde upp Odd Molly eller andra av dina varumärken? Ja, men jag tror inte det skiljer sig så jävla mycket. Jag är jävligt mån om att när man bygger ett varumärke så måste du liksom först utgå ifrån att du har en produkt eller en tjänst som är ganska vattentät, som håller vad den lovar. Har du det, då kan du skapa sprickor i varumärket, i varumärkets kristall. Du törs låta varumärket takta ur. Du törs, jag brukar säga till människor så här, ditt varumärke, hur vill du att folk ska tolka det om 3 år? Om du ber din kund att ge 3 ord kring ditt varumärke, vad vill du att de ska säga då? Och förlåt. Och börja med det redan idag. Det finns 2 saker, kära tipslyssnare här, som är de starkaste orden enligt mig för varumärkets ingredienser. Det ena heter mod och det andra heter självdistans. Kan du skapa mod och självdistans i ett varumärke så har du en enorm uppsida. Särskilt om du utmanar någon stor och någon som är mycket större än dig själv. För alla håller på den lilla ett slagsmål. Och ju mindre du är och ju större du utmanar, ju mer håller de på dig. Läs Greta Thunberg. Ja. Absolut. Vad mer är viktigt i den här digitaliseringen när man bygger varumärke? Vad tror du är de viktiga punkterna när man berättar sitt varumärkeshistoria? Jag vet inte, men jag ska gå ut och be om hjälp och lära mig det. Ja. Men du är väldigt duktig på det. Ja, du måste ju först lyssna av hur låter det på arenan? Hur är tongången? Jag kom in på LinkedIn där för kanske 7 år sedan. Och alla sa det är så jävla tråkigt där, det är så jävla tråkigt där. Folk lägger bara ut quotes av Steve Jobs och det är, ja, jobbannonser och det är skittråkigt, sa någon till mig. Då tänkte jag, okej, men då kanske jag kan göra det lite roligt då. Ja. Och så började jag då skicka in en ny tonalitet i hela LinkedIn som plattform. Och de är ju stora, de är ju jättestora. Och när jag då väl började humanisera dialogen kring företagandet på LinkedIn så berättade ju då deras chefer att jag förändrade hela klimatet i den plattformen. Så långt att jag för 2 år sedan vann pris som årets svenska digitala influencer i Sverige. 1000 sittande gäster i Blåhallen på Konsilgalan. Och så liksom, jag bara accepterar bara inte att det är boring i det här rummet. Jag går in och gör rummet roligt.
för att du humaniserar och vågar vara äkta, eller? Ja, jag pratar framförallt, så då, människor har ju så långt bara pratat om företagen och tillväxt och netto, och jag gick in och pratade om människan bakom företagaren. För det finns ju en människa bakom varje företagare och försöker komma åt det vi har gemensamt. För kommer du åt någonting som vi alla har gemensamt, att glädjas åt någon annan, helt plötsligt så får du 750 000 views på ett inlägg. Jag har haft 5 inlägg över miljonen. I Sverige med 10 miljoner invånare, varav kanske 2 miljoner har LinkedIn. Varannan. Det är bra. Ja, det är bra. Det är fantastiskt bra. Har du tänkt, om du skulle vara åt receptet att vara human eller att vara sig själv, för alla kan ju inte vara Per Holknekt. Alltså det är frågan vad du vill. Ja. Vill du komma ut på LinkedIn och få en stor volym? Mm. Så jag kan ge det för den som är sugen på det, för jag vet ju inte, jag skriver och sen klickar jag send. Jag kan ju inte de här digitala strategierna med AI och search engines och fan och hans moster. Jag skriver ett inlägg och sen så klickar jag. För då vill det också till att jag har jävligt bra content. Mm. Och om jag skriver på LinkedIn att jag är bra, jag har vunnit pris, här är mitt diplom, jag blev årets den eller den, vilket jag har blivit 17 gånger i mitt liv, då får jag typ inga views. Mm. Men hyllar jag dig för ditt diplom och att jag är så stolt och lycklig för din skull, då får jag säkert 50 gånger fler. Mm. Så att det finns små saker som att liksom generositet, ödmjukhet, funkar. Men om jag ringer ett produktionsbolag och gör en promotionfilm för 4 miljoner kronor och tror att det ska ta fart på LinkedIn när jag lägger ut den i filmen, så får jag 14 views. Ja. Katastrof. Så att content är där. Och äkthet. Ja. Det är rätt intressant, för jag har hört pratat med andra duktiga inom social media och ibland säger de att det är till och med bättre att göra en egen film. Hej, här är jag med Per Holknekt. En supervälproducerad. Men det är ju någonting som har förändrats jättemycket från att man hade de här superstora budgetarna för reklamen. Och så. Vad är det, varför har det blivit så, tror du? Nej, jag tror att det här är påverkat av Snapchat och Instagram och så vidare. Det är snabb konsumtion av bildmaterial. Förr i tiden berättade fotografer att en bild kunde leva ett halvår. Ja. Idag lever en bild i 6 minuter. Ja. Så det har ju hänt så otroligt mycket. Så det är det här fast food-produktionen av visuellt material som gör att liksom, det är den nya vanan. Ja. Jag tror många... Sen är det så här också, förlåt mig, men liksom... mitt favoritexempel, liksom, Håkan Hellström, vet du om det är sångaren Håkan Hellström? Han fyller Ullevi i Göteborg 70 000 personer 4 dagar i rad för att han sjunger falskt. Kunde han sjunga bra, korrekt, perfekt från musikskolan, klockrent, skulle han inte fylla Harris. Så att våga vara lite felaktig. Och de här stora produktionerna, de är så professionella att de känns inte. För saker, skiten måste kännas, kommunikation måste kännas. Och gör du allting perfekt, fucking streamlined, så känns det inte. Nej. Det blir bara informativt och du känner ingenting. Det måste kännas. Det är det som är så intressant, att vi, att våga vara äkta. Det är någonting som... Att våga vara felaktig, sårbar, lite trasig. Vad fan? När jag tar tillbaka till ditt exempel här nu med när jag var ensam och jag bjuder in människor för att vi ska slippa vara ensamma tillsammans, så vi köper Lovica vantar i present. Det jag gör i det inlägget, jag skriver att jag är ensam. Mm. Hur många människor av, ska vi säga, direktörskaraktär går ut på LinkedIn och skriver att jag är ensam? Jag har ingen att vara med. Inte en enda. Skulle du våga göra det? Nej. Jag jobbar på det, men jag är inte där än. Men när man väl har gjort det så förstår man att det var inte farligt. Ja. Det var bara nyttigt. Näringsrikt och kanske det bästa jag har gjort. Ja. För jag har ingenting att vara rädd för. Känns det på... För jag vet, de gånger jag är 100% ärlig i mitt liv mår jag så mycket bättre. Och jag har en liten teori. När man är sig själv både på insidan och utsidan mår man som bäst. Mm. Vad kan vi mer säga till människor som kämpar med det här? Precis som jag gör. Liksom? Ja, men tillbaks till det här, liksom vi tenderar ju till att
idolisera och förstora andra människor, och i det så krymper vi ofta oss själva också. Har du lite dåligt självförtroende så blir du väldigt liten i relationen till omvärlden. Och det är där vi måste liksom bara ignorera våra referenspunkter. Vi måste bara ignorera vår dyrkan av Richard Branson. Vi måste sluta med det. Vi måste ignorera Greta. Vi måste liksom börja hitta vår egen skit. Och jag vet en sak, att varenda jävel är bra. Allas 100% är ungefär lika bra. Mm. Egentligen. Men genom våra referenser så trycker vi ner oss själva, så blir vi inte det vi vill vara. Och där kommer frustrationen och sorgen och svärtan och smärtan och psykisk ohälsa och bla bla bla. Så att, försök så långt möjligt är att undvika referensramar. Jämför dig själv icke med andra individer, för det är bara ett jävla otyg. Rent av skulle jag vilja våga säga, sluta för fan ha idoler. Mm. Bli din egen. Nej, jag älskar det. Jag tror att det är lite som, har man hela tiden referensramar, för det första kan det göra att man blir mindre, eller kan det göra att man bara når dit. Ja. Man kan ha större potential. Tänk om du är bättre än din egen idol. Ja, det vet man ju inte. Nej, tänk om du är det. Ja. Men du kommer aldrig dit så länge du är din idol. Det där är någonting som tror jag är jätteviktigt. Och tittar man på när många fighter slår till exempel. Mm. Målet är ju inte att träffa målet är att träffa bakom hakan. Ja, ja, ja. Det är ju nästan lite det här samma sätt att sikta längre än referensramar. Eller ha inga referensramar. Jag vet inte. Jag är inte så förtjust i det. För jag mår bara jättedåligt av det. När jag är ensam så gillar jag mig själv. När jag sitter i ett styrelserum, då känner jag att jag är sämst i rummet. Ja. Så är det. Fast när jag egentligen vet med mig att jag är bättre än dem. Ja. Jag känner mig sämst. Ja. Varför tror du det är så? Jag vet inte. För att jag har väl hela mitt liv fått höra människor att jag är lite konstig. Ja. Att jag är lite sådär. Och jag tycker ju inte det. Nej. Jag tycker inte att jag är konstig alls. Faktum är att jag tycker att jag är världens normalaste människa. Mm. Kanske rent av den enda normala människan i hela världen. För att jag vet ingen annan som är som jag. Nej. Men jag är den normala. För jag lever ju med mig dygnet runt. Jag är inte konstig för mig. Nej. Jag är bara konstig i andras ögon. Ja. Och det måste jag slå ifrån mig. Ja. Jag tycker det är jätteviktigt att som människa inse att vi är alla unika, och det är någonting vackert i det. Att inte försöka hela tiden vara som andra. Men för att återgå och runda av lite till det här med drömmar och mål. En annan sak. Ja. Vad skulle jag vilja säga till en sån människa? Ja. Be om hjälp. Be om hjälp. Ja. Tillbaks igen. Be om hjälp. För att vackra ting växer ur att våga be om hjälp. Ja. Och det är lika svårt som att skriva på LinkedIn att man är ensam. Ja. Per, du är alltid så himla, himla härlig att umgås med, måste jag säga. Jag är jättetrött. Ja, men det är jag vet inte om det är ålder eller solnedgång eller lång och varaktig söndring. När man jobbar med tre företag samtidigt, ska uppfostra ett barn och skriver en bok, så liksom huvudet är ju fullt av brus hela tiden. Ja. Och jag har ju ett huvud som inte går att stänga av. Det går inte att stänga av mitt huvud, tyvärr. Nej. Har du pratat med en människa någon gång som har sagt till dig, när du frågar vad tänker du på, så säger de ingenting. Ja. Har du träffat en sån människa någon gång? Tjejer brukar säga det. Ja. Vad tänker du på? Nothing. Ja. Och så frågar man så, fucking menar du allvar? Ja. Tänker du på ingenting? Och så säger ja. Och jag kan inte för mitt liv förstå hur man kan tänka på fan ingenting. Ja. Mitt huvud är så fullt av tankar. Jag har så 1000 tankar i mitt huvud. Och tänker jag klart den tanken, så har jag 1000 på kö. Ja. Så när den tanken åker ut, så pop, åker nästa in. Så det är liksom övertryck i mitt huvud hela tiden. Och nu har jag stoppat in för många saker. Så nu är det för många färger som slåss om utrymmet. Så ibland kan jag hamna i så här apatiläge. Det blir så mycket så att jag får ingenting gjort. Overload. Ja. Jag tänkte lite på det. Det finns en bok som heter Power of Now. Jag vet inte om du har läst den. Jag har inte läst den boken sedan 1972. Och det är en kille som jobbar just med människor. Och han säger att man är inte sina tankar i princip. Vad är din tanke om det? Man är inte sina tankar. Det finns ju flera vrår och vinklar på den där. Jag menar, hur ofta går man inte på middag och någon frågar, och vem är du? Mm. När man sitter ner med en främling och så svarar folk så här, ja, men jag är tandläkare. Ja. Nej, det är du inte alls. Det är det du gör. Vem är du? En jävla skillnad. Jäkligt jobbig fråga. Ja, men, jag brukar ställa den ibland, första frågan. Det, ja, men, och vem är du? Ja. Jättetrevligt att säga på en middag man ska lära känna en främling liksom.
Och då, jag kan svara så här: är du helt säker på att du vill veta? Har du tid? För nu är det komplicerat. Ja. Så liksom det här, den man är, det är liksom... Vår identitet har ju blivit... Alltså titeln har ju blivit det, vårt ämbete har ju blivit det. Jag är en gift trebarnsmamma med hundbil och jobbar på Länsstyrelsen. Det är den jag är. Nej, det är det inte alls. Det är det du gör av din tid. Men vem är du? Jävla skillnad. Jag tror det är någonting som vi människor letar och söker efter. Och vissa når dit, vissa fortsätter söka. Och vet, har du hur långt har du kommit i den resan? Alltså, jag vet inte. Du vet, så har vi också människorna som lever i någon slags bekymmerslöshet. Ja. Det är lugnt, allt är bra. De vet inte att de mår dåligt. Är det bra? Nej, jag kan bli så jävla avundsjuk på de här människorna. Hallå, bam, bam, bam. Fattar du inte? Fattar du inte? Fan vad jobbigt allting är. Men så lever de så där tills de dör. De gör det så jävla enkelt. Och den här, det förenklandet av ens lilla tidsnärvaro, det kan jag väl söka efter och längta efter och avundas lite grann. Och det bor väl kanske någonstans väldigt nära att inte tänka på någonting. Ja, det gör väl det. Och jag tror det är en... Just att jag hade en gäst förra veckan, Jason Goldberg, och han pratade just om det här att när man, vi pratade just om tankar och vad man, hur man pratar med sig själv, och han sa det är lite som när man tror att man har ett monster under sängen. Det är man skiträdd för, och många säger reframe your mind, träna bort det där. Men han sa när du inser att det faktiskt inte finns ett monster under sängen behöver du inte träna bort ett skit. Eller om du har ett monster under sängen så kan du inse det också. Kan du inse det också, eller hur? Finns kanske någon som har det. Eller monster i sängen. Finns det också. Så det är lite... Jag bara tyckte det var rätt så bra, för vi försöker ta bort saker hela tiden, men vi... Vissa saker, det är bara saker vi skapar för oss själva. En massa skit, vi sätter ju hinder för oss själva. Nu tänker jag tillbaka lite grann på det vi pratade om med personlig utveckling. Det har gått lite inflation i det här med personlig utveckling. Jag tycker det liksom att... Det finns en slags... missnöjeskänsla kring ordet personlig utveckling för mig. För att någonstans så måste du ändå tycka att det är lite okej. Det är lite okej. Vi håller på... missnöjda och ska utveckla våra små jävla väsen tills den dagen vi inte orkar göra någonting av det liksom. Vi glömmer ju för fan bort att leva. Vi glömmer bort att break the fucking law. Vi glömmer bort att ställa till ett jävla kaos. Det är liksom, vi glömmer ju bort att göra någonting. Vi är så jävla busy med att käka broccoli så vi liksom... Ja, men det är ju så. Och vi ska då gå upp 4:30, ta 45 minuters iskall dusch. Vi ska göra yoga ihop med en get. Och sen så, ja, men sen ska vi springa 4 mil baklänges. Och sen ska vi hänga med Paolo Roberto på Instagram. Och sen så, då är man bra liksom. Någonstans som, för att ta en rolig referens. Precis det jag just sa. Jag såg ett inlägg av just nämnde här Roberto. Han då berättade just det här. Gå upp 4:30 och ta din jävla kalladusch och var en superstar. Gå upp för alla andra. Tydliga mål, tydliga mål, tydliga mål. Och jag reagerade på det där. Så gjorde jag då ett litet inlägg på LinkedIn baserat på hans inlägg på LinkedIn. Där jag skrev, gå inte upp 4:30 på morgonen. Sätt inga mål. Ta 4 jävla koppar kaffe. Ta en cig. Ha det gött. Låt livet komma till dig. Jag skrev inte det där med ciggen när jag tänkte det. Och sen så då, lustigt nog, så hamnade bägge de här två bredvid varandra i flödet på LinkedIn. Och någon skärmdumpar de här två inläggen bredvid varann som var skrivna då med några timmars mellanrum. Och det här upptäcks då kanske 4-5 dagar senare. Jag ser hur många likes han har på sitt. Det kanske är 120. Och jag tittar på likesen på mitt, det kanske är 7000. Folk har en längtan efter att inte behöva improve all the time. Fucking be okay. Enjoy some. Have some fun. Jag menar, så liksom det här eviga självplågeriet för att bli hjälte inför andra. Det är inte så jävla viktigt i människors liv egentligen. Men vi tvingas till det, för nu har det gått någon jävla inflation och hype i att vi ska klättra på varandra för att
först i toppen. Liksom. Ska någon, när vi väl kommer upp på toppjäveln så ställer vi ner väskan. Och den är borta. Någon sparkar bort din jävla väska innan du ställer ner den och tar din plats. Och det var en jävla hets. Var lite sämre. Var lite kass. Fan, det, skratta lite grann. Fan. Var lite roligt. Utmanar en stor jävel på slagsmål. Det är rätt kul hur du tänker. Och jag tycker det är jäkligt fint. Jag har ju varit i det där. Jag har ju liksom haft PT 4 dagar i veckan. Jag har sprungit 5 mil i veckan efter 50 års ålder. Jag har gått från 17% kroppsfett till 8,5 på 10 veckor. Jag sprang milen på 45 minuter under när jag var 55. Jag har gjort den där resan. Mådde jag bra? Nej. Men hade jag mycket bilder att lägga upp på LinkedIn eller på Insta och Facebook? Absolut. Varenda jävla dag skulle jag berätta för folk hur duktig jag var. Men var jag happy vid dagens slut? Nej. Kanske. Jo, fördelen var en för mig. Jag hade en längre fysiskt uthållig dag. Jag fick nog 2 timmar mer per dag i min endurance, mental endurance på dagen. Det fick jag. Men i övrigt så, jag stod bara och tittade mig själv i spegeln. Fan vad fin jag börjar bli. Vilken jävla kropp jag börjar få. Fan vad skön jag är. Och så glömde jag bort att livet lever utanför min dörr. Liksom. Det är intressant, men jag tänker ju på det här. Vi pratar om fantastisk solnedgång här också. Och det börjar bli mörkt här. Men just det här med att ha sitt why, varför man är på den här planeten. Mm. Och just, du pratade om det innan. Entreprenörskap för dig är service till andra, att hjälpa folk att lösa problem. Så det är ju också en drivkraft, eller hur? Och fira med andra. Ja. Entreprenörskap är ju liksom någonstans... Ja, du frågar människor, varför håller du på? Ja. Varför håller du på? Why? Ja, du säger, jag vill tjäna pengar. Men varför? Ja. Vad ska jag göra då? Ja, men jag vill köpa en bil. Varför då? Ja. Och sen, jo men jag älskar de bilar. Varför det? Jo, men det där kan du ta hur långt som helst. Men allting landar i en sak som är längst bort. Du vill egentligen dela din förmögenhet med människor och ha roligt tillsammans. Skapa de förutsättningarna. Boka bord på din favoritrestaurang om 3 år. Uh-huh. Nu. Och boka bord för 12 pers. Och så jobbar du för att få ha fest med dem som ska hjälpa dig dit. För då kommer du bli jävligt många om hjälp. Riktigt det är mitt bra. Jävla why. Min motivation och drivkraft i detta why är ju liksom att fira. Men jag ska inte fira någonstans där jag dör. Jag ska ju fira ikväll. Ja. Jag har 90 spänn på fickan. Ja, men fira med det då. Ja. Alltså, men för fan. För igen, jag är snart 60 år. Ja. Jag har 4000 dagar. Tänk, 4000 dagar kvar. Det är inte mycket. Nej. Det är jättelite. Alltså, det är sjukt lite tid kvar. Jag måste fan fira varenda dag. Ja. Lev lite mer. Nej, lev mycket mer. Mycket mer. Var lite rädd. Ja. Låt livet vara lite obehagligt. Men var snäll. Var snäll. Ja. Provocera konstruktivt. Skratta lite grann. Vill inte andra illa. Underbart. Det här tror jag vi avrundar där, för det kan inte bli bättre än så här. Drumroll. Per, stort tack för din tid än en gång. Riktigt kul att snacka här med dig. Är det något mer du vill tillägga innan vi lämnar idag? Nej, egentligen inte. Så, jag tycker jag pratar om väldigt mycket. Ja. Men var snäll. Var snäll. Ja. Folk kommer att utnyttja det, men fortsätta så här. Jag älskar det. Tack så hemskt mycket alla som är kvar. Vi har suttit här i mer än en timme, och tittar ni och lyssnar ni fortfarande, så betyder det att vi har gjort någonting som förhoppningsvis är viktigt för er och ni kan ta användning av i ert liv. Vi behöver också hjälp att nå fler människor, så tycker ni om det här avsnittet, dela det med någon som kan lära sig någonting. Och vill ni få mer information om oss, vi har över 160 avsnitt, gå in på ilovesuccess.co. Och vill ni connecta med Per, så är det Per Holknekt på LinkedIn som gäller, eller? Ja, det är enklast. Ja, enklast där. Kanon, tack så hemskt mycket. Ja, men vad roligt. Ja, tackar. Mm.